Nej, jag försöker. Ju äldre man blir, det hände någonting när jag fick barn. Jag ville bli en bättre människa och min fru har samma problem. Men vi slogs av det att vi gör väldigt lite saker som är bra på riktigt. Vi gör väldigt lite för världen. Vi är väldigt lite av Gardell. Ni vet Gardell, en annan komiker. Han gör skillnad på riktigt. Jag står bara och klagar på min relation och mina barn. Det är allt jag gör. Jag önskar att jag kunde göra någonting på riktigt. Ta ställning liksom. Men för några år sedan så gjorde vi det, jag och min fru. Jag vet inte om ni kommer ihåg det här. Pastabolaget Barilla, de hade några ägare som hade gått ut och uttalat sig negativt om homosexuella. Och då, jag och min fru, vi åt jättemycket av Barillas gröna pesto. Vi åt jättemycket. Vi sa, nej, inte längre. Vi kan äta annan pesto, vi behöver inte äta Barillas pesto. Vi tar ställning. Vi älskar homosexuella i vår familj. Det gör vi. Vi känner inte jättemånga, men vi tar ställning. Mm. Så vi åt liksom ICA-handlarnas pesto. Vi åt Zetas pesto. Vi åt Coops pesto. Och sen efter några veckor så, nej, Barillas var ändå godast. Så då började vi äta den igen. Men vi gjorde ett löfte till oss själva. Vi fortsätter äta Barillas pesto, förutom om vi bjuder en homosexuell på middag. Vilket tack och lov inte har hänt än. Så det är lugnt. Och jag pratade med min fru om det där. Vi har bott 10 år i samma lägenhet. Och vi har aldrig haft en homosexuell i vår lägenhet. Det är liksom, det är ingen door policy. Det är inte så, välkommen, inte du.